testing the mic, check one, two. Jag tycker det är underbart. Vi bor i ett mångkulturellt samhälle. Alltså vi får lära känna hur det är att prisa Herren på ett afrikanskt sätt, på ett svenskt sätt och på pakistanskt sätt. Det är typ för mycket vi lär oss från deras, som när de kom upp och sjöng deras en sång på urdu. Då tänkte man, oh, det är nice. Amen, amen. Now it's time you can just say hello to your neighbors. Jag har varit i många kyrkor här, men när jag kom hit och ser alla folk här så snäll och välkomna. Det jag känner att det är som hem, det är som min familj. När jag hade funnits här i några år så fick jag en fråga av någon. Hur mycket svensk har du blivit? Och då sa jag, snälla du, jag vill inte bli en svensk pastor. Jag vill fortsätta vara en afrikansk pastor i Sverige. Du som är i jorden och luften, i floden. Mamma och pappa var oroliga från början också. De sa att de inte skulle få gå kyrkan. Men när vi kom in här i församlingen, de var välkomna oss där. Och sen går vi fram och så presenterar de oss från församlingen. Och det är jätteroligt att träffa alla. Alla var jättetrevliga. I kyrkan så känner man sig mycket tryggare. Kommer till kyrkan med många ungdomar. Spela instrument. Leka lite med dem. Så man har inte så mycket stress då. Jag ser inte en enda kyrka. Ett enda samhälle. Som kan leva utan mångfalden. Redan där vi befinner oss. Den jag är. Jag är i mångfald. Thank you.